شالوم شالوم بيتيسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም شالوم سبيشال لينجز فريد ورمير لوم ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና ንመጽእ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ሒዝናልኩም መጽና ኣለና Och idag har vi kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen från CRG Studio. ሎም ንካፈሎ ቃል አውሽጥና ይዘሎ ድብል Och dagens ord det är i vårt inre det finns. መልሱ ኩሉ ናይ ደጋ ሕቶታትና አውሽጥና ይዘሎ Allt det svar vi söker efter för det som är det yttre är i vårt inre. ለውጥ ክፈጥር ዝኽእል ዱናሚስ ዝኾነ ፓወር አውሽጥና ይዘሎ Vi har en kraft som är dynamisk i vårt inre. ግን ክርስቲያናት ብዙሕ ጊዜ ሽግርና አውሽጥና ምህላው ንዑ ኮንሸስ አይኮና Men många misstag som vi kan göra vi kristna är att vi inser inte det kraft som vi har inom oss. That's why ካውሽጥና ንላዕልና ብደገ ኢና ነቅልብ Så istället för att fokusera på det som finns i vårt inre vi fokuserar på det som är yttre. መጽሐፍ ቅዱስ ግን ኤፌሶን 3:20 I Efesierbrevet kapitel 3 vers 20 ግና ከምቲ አባና ዝገብር ኃይሊ ካብቲ ንሕና እንልምኖን እንሐስቦን ዘበለ እንብዛ አዕዚዙ ክገብር ዝካአሉ ይብል Det står han som kan göra långt mycket mer än allt vi ber om eller tänka oss genom den kraft som verkar i oss. ካብቲ ተሐስቦን ካብቲ ትግምቶን እንብዛ አዕዚዙ ክገብር ዝካአሉ ኃይልስ አባና ይሰርሕ ዘሎ Så en kraft som kan göra långt mer vad vi kan tänka oss finns inom oss. ስለዚህ ሞር አዝዩ ዝበለጸ ዓይነት ናብራ ከምብረና ዝኽእል ናይ እግዚአብሔር ኃይል አባና ከም ዝሰርሕ ክንአምን ኣለና Så vi behöver lita på att vi har en kraft från Gud som är i oss som kan göra att vi kan leva långt mer än vad vi lever nu. እቲ ኃይል ካባኺ ይጅምር Så det kraften startar från dig. እቲ ኃይል ካባኺ ይጅምር Det kraften startar från dig. እቲ ኃይል አባኺ ይደሎ Och det kraften är i dig. ምህላው አባኻ ግን ንስኻ አመኑ Men att du behöver lita på att den är i dig. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 1:8 Därför i Apostlagärningarna kapitel 1 vers 8 መንፈስ ቅዱስ ናባኻትኩም ዝወርድ ግና ኃይል ክትቀበሉ ኣብ ኢየሩሳሌም ኣብ ኩሉ ይሁዳ ኣብ ሰማርያን ክሳዕ ወሰን ምድሪ ምስክር ክትኮኑኒ ኢኹም በሎም Det står, men när den heliga ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. ሪኹም መንፈስ ቅዱስ ምስ መጽስ ኃይል ክትቀበሉ ኢኹም ኢሎም Det står, när den heliga ande kommer över er så ska ni få ta emot kraft. እዛ ኃይል እዚ ድማ ካብ ናይ ገደብ ህይወት ከውፀኩም ይድብሎም ደሎ Och det han förklarar för dem är när den kraften kommer så kommer den ta ut er från tomt liv. ካብ ኢየሩሳሌም ሓሊፉ ካብ ይሁዳ ሓሊፉ ክሳዕ መጨረሻ ምድሪ ከብጽሐኩም ኢሎ Det står den kommer ta ut er i Jerusalem ut till hela Judeen och ut i det yttersta gräns av världen. በኻላ አዘራርባ ነዝባኻ ዘሎ ኃይል ኮንሽስ ክትከውን እንተ ደኣ ጀሚርካ ገደብ ውስጣሐሰ ህይወት ከህልወካ Så när du börjar bli medveten den kraften som finns hos dig så kommer den kunna spräcka alla gränser som finns. ኣብ ኩሉ ነገራትና ገደብ ዝበሃል ክልዓል ክጅምር Då kommer alla sorters gränser runt omkring våra liv spräckas gå bort. ምክንያቱ ብተኣምር እዚ ኃይል ዝተረዲእዎ ዝተገደበ ህይወት ክነብር ዝኽእል ሰብ የለን Och det är för att det är omöjligt att det finns någon person som har begränsningar när de inser det här livet, den här kraften i sig. ምክንያቱ ለውጥ ክፈጥር ድኽእል ኃይል እዚ ኃይል Och det är för att den här kraften är ett kraft som kan förändra saker och ting. ስለዚ ሎሚ ኩነታትኩም ድመሰለ ይምሰል Så oavsett hur en omständighet ser ut just nu. ምክንያቱ ነቲ ናይ ደገ ኩነታትኩም ለውጥ ከምጽሉ ዝኽእል ኃይል ኦሬዲ ተቀቢልኩም ኣለኹም Och det är för att ni har redan tagit emot ett kraft som kan förändra det yttre hos er. እቲ ድበለጸ መንገዲ ነዚ ኃይል እዚ ኣብ ህይወትና ከም ድንቃሳቀስ ዝገብር En av de bästa sätten som gör att vi kan starta den här kraften i oss. ብቋንቋታት ምጽላይ Det är när vi ber i tungotal. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 14:4 Så i första Korinthierbrevet kapitel 14 vers 4 ቋንቋታት ዝዛርብ ንርእሱ ይሃንጽ ትንቢት ዝንበግን ንማሕበር ይዝሃንጽ ኢሉ Det står, den som talar tungomål bygger upp sig själv, men den som profeterar bygger upp församlingen. ስለዚ በቋንቋታት ክንጽልይ ከለና ንህይወትና ዝሃንጽ ንናብራና ዝልውጥ ናይ እግዚአብሔር ኃይሊ ኣብ ህይወትና ገለጽ ጅምር Så när vi talar i tungotal så bygger vi upp oss själva och vi formar våra liv. ቃል አምላክ ከነስተንትን ከለና እዚ ኃይል እዚ ክሰርሕ ጅምር När vi börjar meditera på Guds ord så verkar den här kraften. ስለዚ ነዚ ኃይል እዚ ኣብ ህይወትና ከም ድሰርሕ ዝገብሮ መንገዲ ንሓሶ Så låt oss hålla fast med de vägar som gör att den här kraften aktiveras hos oss. በቋንቋታት ንጸልይ Låt oss be i tungotal. ቃል አምላክ ነስተንትን Låt oss meditera på Guds ord. እዋናው ዝኾነ ቃል ሬማ በአፍና ንአውጅ Låt oss proklamera ut rema för dagen vi har. ንዘምር ነምልኽ Låt oss tillbe ära Gud. ለውጥ ክፈጠር ዝኽእል ኃይሊ ካባና እንደገ ክወጽእ ንሪኢና
då kommer vi börja se kraft som kommer ut från vårt inre. እቲ ትደልይዎ ዘለኹም ሓይሊ ኣብ ውሽጥኹም እዩ ዘሎ Det kraft som ni längtar efter finns i er redan. ስለዚ ንደገ ምርኣይ ገዲፍኩም ኣብ ውሽጥኹም ንኹሉ ክትጥቅምትዎ ጀምሩ Så börja fokusera inåt istället än att kolla endast utåt. ስለዚ ክርስቲያን ህይወቱ ናይ ዕረፍቲ ንብል ዘድልዮ ኩሉ ኣብ ውሽጡ ስለ ዘለዎ እዩ Så varför vi ser det kristna livet är ett liv i frid och i ro, det är för att vi vet att det vad som finns i vårt inre. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.